Tjo allihopa, varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Hoppas allt är bra med er ute där, för det är måste helt enkelt. Idag är det en liten speciell dag. Det är faktiskt sommarsolståndet idag. Den 22 juni 2023. Jag ska ta lite, jag ska ta en liten text här som står här på, på internet. Så står så här. Sommarsolståndet är längsta dagen på år. Onsdagen 21 juni 2023 går i mörka tider efter att fenomenet sommarsolstånd har uppkommit på norra halvklotet. I Stockholm kommer dagen vara hela 18 timmar 37 minuter och 8 sekunder lång. Vid vintersolståndet är årets kortaste dag och då är dagen på 6 timmar och 4 minuter och 48 sekunder lång. Redan dagen efter sommarsolståndet får vi mindre dagsljus och det handlar dock bara om ett par sekunder. Vad är sommarsolståndet? Ordet solstånd härstammar från att man upplever att solen stod stilla i dessa dagar. Sommarsolståndet på norra halvklotet är en tidspunkt på jorden då norra axeln lutar mest mot solen och därmed tar man mer av dessa dagsljuset. Fenomenet uppstod efter jorden inte roterade upprätt och runt solen utan lutar. Med en lutning mellan 21,8 och 24,4 grader. Hur mycket jorden lutar skiftar i en cykel på cirka 40 000 år. För närvarande är jordens lutning 23,44 grader lång. Där fick ni veta lite om sommarsolståndet. Och man kan hitta säkert jättemycket fakta om det. Faktiskt, men det var bara en liten kort sektion. Yes, och så kan man också, så jag hittade också något helt annat här också. Sommaren börjar, den 21 juni 2003 börjar sommaren egentligen kalendern och atmosfären. Sommaren, den mediokiska sommaren börjar redan den 1 juni. Det är 3 månader, juni, juli, augusti, beräknar sommarmånaderna. Och vilket man kan bestämma och statistera skulle för en enskild plats gälla att medeltemperaturen måste ha legat över 10 grader 5 dagar i följen och sommaren ska ha och anlängt. Ja. Och så står så här, kring sommarsolståndet är en dagen som längst och natten är kortast på norra halvklotet. Tittar man i olika anteckningar, alla almanackor, så ser man att sommarsolståndet inträffar den 21 juni klockan 16:58. Det är nämligen inte en dag utom avser tidspunkten närmaste, precis som jorden, precis och så punkt. Och så med mera. Och så står det så här också, så är det 23,46 grader, alltså vinkelavståndet för himlen. Ja, men jag hoppas att ni hängde med i min lilla snabba beräkning eller berättelse. Och förstod ni inte riktigt vad jag menade, så får ni jättegärna gå in och kolla på sommarsolståndet 23 på Wikipedia eller internet. Så vi har en fantastisk trevlig dag och 16:58 börjar sommarsolståndet, så håll utkik efter det. Så ses vi, hejdå!